Det har varit en lång väntan, men seriepremiären stundar imorgon. Har premiärnarvarna börjat smyga sig på? Ja, klart de finns ju där, men det får man älska och älska att spela match och älska att tävla. Så. Ja, äntligen. Alltså, äntligen är det verkligen vi ska vara igång, så det ska vara otroligt kul. Bara längtat tills de blir så igång faktiskt. Och sista träningen inför premiären är gjord. Hur känns laget? Energi. Mycket energi. Väldigt taggade. Väldigt, väldigt taggade och ska äntligen tjäna Champions League. Äntligen ska vi spela match. Det var mycket energi igår. Och det är ju inte vilken match eller vilken premiär som helst. Dels är den historisk för HIF, men det är också ett derby. Yep. Ett historiskt derby. Och biljetterna är slutsålda. Vad ger alla de bitarna för känsla inför matchen? Ja, det ger glädje, stolthet och det är också extremt mycket som vi pratar om och just ordet energi här. Man märker det på tjejerna, det är något speciellt och vi ska, just sagt det som trupp och tillsammans, att vi ska verkligen njuta av detta tillfället. Och rent generellt så är det otroligt bra för damfotbollen här i regionen också, att det visar att det finns ett intresse och det ser man ju bara på att det gick snabbt åt och blev slutsålt. Om vi går till det sportsliga, hur ser läget i truppen ut inför matchen? Har du några avbräck eller har du kunnat disponera med truppen som du vill? Ja, men rent generellt så känns det väldigt bra. Det gör det verkligen. Tittar man på truppen så stora hela av truppen är friska där. Vi har några som haft lite små skavanker som är på väg tillbaka där. Vi har en spelare som är sjuk att vara och missa matchen. Och sen finns det någon som har en längre skada där som rehabiliterar. Men rent generellt så känns det väldigt bra. Det har varit konkurrens in i det sista till matchslutet där, vilket också har setts på träningar. Så det känns verkligen bra då. På den här nivån TV sänds inte alla matcher. Det är inte lika enkelt att analysera motstånd och liknande. Fast de har ju hunnit spela en träningsmatch. Mm. Hur mycket fokus har man lagt på motståndet kontra att sätta det egna spelet? Det egna spelet har varit egentligen fokus rakt igenom. Fortsätta med, ja, det är ibland som låter tråkigt att höra, men våra principer, fortsätta att jobba med det vi vill, hur vi vill pressa och hur vi vill spela vår anfallsfotboll. Sen självklart har vi också tittat lite på Landskrona, det man kan göra och skapat en bild i alla fall av matchen som kan komma, så väntas för tjejerna så de känner sig trygga i det.